Du kör med autopilot. Först som jag provar det, Alexander visar mig hur det fungerar. Jag har bara handen lös på ratten så att den svänger själv och håller farten själv. Och om du dåligt, om sträcken till exempel blir för dåliga, då kopplar den ut och blir den grå. Autopilot är en grön som nu då. Den styr själv nu. Det är häftigt. Mycket detaljer på den här bilen också. Det är till exempel varvräknaren. Då är nollen bit upp när den är ready. När den är avstängd vid rödljus till exempel. Och när den är helt avstängd, då går den helt off. Sen detaljer, så mycket olika det här kromat här, mycket aluminium där. Mycket fina detaljer gjort i bilen. Kul att köra med autopilot. Här får jag köra 100. Då lyser 100 på metan här. Och så är 100 strecken, rött streck vid 100. Den flyttas efter olika, vilken hastighetsbegränsning. Den känner av, det är kameran fram som känner av. Du kan öka farten här med plussen här. För här, nu kör jag 77, det är 100 här. Då kan jag öka här. Och så hålla en avstånd till bilen framför också. Han stod på 115, det var för mycket. Jag såg inte det. Nu står han på 100. Och så håller han avstånd till bilen framför. Och det kan man ändra avstånd, nu har jag på max avstånd. Nu håller han avstånd, styr själv. Fast jag får handen mot ratten ibland sig. Nu går det 100. Jättetyst och fint. Första gången jag åker 100 med den här bilen. Vi hämtade ut den igår. Idag är det 17 april 2019. Och det lyser grön lampa nu. Styr bilen. Så jag måste ta tag i ratten ibland. På 15 sekunder sen. Man måste vara, man har ändå ansvarig med bilen. Så styr den själv nu. Jättefint. Den filmar inte framåt. Så jättebra. Hej då!